Vi ska sjunga en låt som heter Brother, som jag och Gustav skrev. Och när vi... Alltså det lustiga med den här låten, det är att den handlar om att be om förlåtelse. Men grejen är att jag och Viktor aldrig bråkat hela vårt liv. Nej. Så det går inte att bråka med Viktor, han är för mjuk. Det gick inte ens att hålla han i handen när man skulle gå över ett trafik... Övergångsställe, för han var så mjuk, han var så gelé. Man var liksom tvungen att ta tag i... Min mjuka själ blev liksom fysisk. Man hör det i rösten, ja. Men det här var ju också min minnesbild av vår barndom, att jag och Gustav bråkade inte med varandra. Men så var det. Ja, det var så. Men sen när jag var i Borlänge hemma för någon månad sedan så visade mamma mig ett utdrag från Gustavs dagbok 1989. Som ifrågasätter vår tes, kan man säga. Det är ett kort stycke. Det är Gustav. Det är Gustav. Jag vet det. Men jag vill bara säga, för att det är två korta stycken. Det första stycket handlar inte om mig. Men det första stycket gör ändå att man direkt börjar ifrågasätta författaren. För då skriver han om min och Gustavs pappa, som är världens snällaste människa. Han har aldrig haft en konflikt med någon i hela sitt liv. Han kan även kontrollera konflikter. Skulle typ skicka Jan och Ren till Israel och Palestina. Och så kom, sluta bråka nu. Det är väl onödigt att hålla på så här. Va? Och det skulle kunna funka, han har någonting i tonen i sin röst. Men så här inleder då Gustav. Min pappa är jätteknäpp. För idag när jag byggde med tekniklego kom han bara in och sa, nu åker du ut härifrån. Hej då dagbok Gustav Norén. Så direkt så, jag vet inte. Men då kommer då nästa stycke som handlar om mig och Gustav. Och liksom slår omkull alla våra minnen om vår relation. Men nu har det gått för långt. När jag skulle bygga tekniklego så blev jag så arg så jag skrek. Då blev Viktor så arg så han skrek på mig och slog mig med en penna. Då blev jag arg på Viktor så han skrek. Där gick gränsen. Hej då dagbok. Gustav Norén. Så att jag har då tydligen en gång passerat gränsen. Förlåt. Från botten av mitt hjärta, Viktor. Jag ber så hemskt mycket om ursäkt.